söder. Vi tar en taxi bort från stöket på staden. Jag tror korvbröd finns. Typ så en timme sen. Ja, men nu har vi planerat att vi ska gå grilla istället. Hittar du korvbröd? Ja, så vi ska köpa lite korvbröd och sånt. Det är lite pinigt, för sist jag vloggade i den här vloggen var jag också på här. Oj, jag skäms ju lite. Men jag har bara legat hemma idag, inte gjort någonting. Typ så här. Så vad finns det att vlogga? Vad här menar? Skruvkorven? Ja. Ja, hur pinigt som helst. Spara fem spänn. Hur många korvar är det? 10. Köper vi 2 paket. Så många bröd. Sen kan vi bara ta liksom en utan bröd. Ja. Tycker ja. Jag. Låt oss laga. Oh! Kunde pastasallad då? Potatissallad. Det är väl lite såhär. Oh, we're grilling. Fuck, senap! We're so freaking fine. Det var lite stelt. Det är mycket senap allstall. Vad är det här? Det där är inte senap, det där är bönor. Vad fuck är det där för fön? Great purple. Är det så här rom tänker jag? Vi är på Lidl letar efter grillkål. Ja, mycket. Fyke i grill hela natten. Ja, men du betalar så swishar jag. Ja. Tja. Ja, jag kan väl betala för deras kål där så de inte har några pengar. Jag visst hänger, det är fan där som du tar. Hur går det för dig då, Ebba? Becka har en påse, går du snäpar så här. Och jag går, Ebba. Ja, du bär mest, men jag bär ändå en fucking grill. Men nu är vi här vid Långsjön och ska köra lite grill nästa. Oj, nej. Nej. Jag måste komma hit här med avpressen här. Oj. Hon kunde inte klara av det där. Alltså är det någon som vet hur man gör? Nej, man rycker tror jag. Jag tror det är som att man behöver pärls. Jag kan grilla. Vad fan är det svårt att grilla? Oj, jag vill inte ha någon som vet hur man gör. Mycket händer. Men mycket mer, det är dubbla minst. Det är svärt, det räcker nu. Hur ska man ska inte... Jag har bänken. Man ska inte tända och hälla samtidigt. Så man tänder, då man kan det explodera. Okej, nu häller jag på först. Och ja. Vad du stänker? Hur mycket tänkte du ta? Så, nu, alla kommer korva och laga. Jag vet inte hur man gör det här. Jag vet inte. Du tänder och kan här, sätt dig! Inte den här! Inte den här! Fan, det är inte jag vågar inte stå här. Varför hostar du så mycket? Jag har varit sjuk. Vänta, vad ska jag göra? Du tänder, eller hur? Du tänder och så kastar du in den. Fast kasta inte på slutet. Du kan inte sådär. Kasta. Vänta, varför kommer den här? Ja. Är det med det som händer? Det här funkar inte. Vad ska man ha papper? Vad är det här för skit? Hette hennes skott. Det är barnspärr. Vad fuck ska jag veta det? Nej, jävla barn. Vi må gömma lite vinden. Nej, vi tar din tänder. Men min funkar inte heller. Nu nej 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 nej. Okej, ni fixar det. Så. Nu. Lägg över den så. Aj, fan. Så. Det är inte rockigt. Nu lägger jag inte på. Nej, men nej, vi behöver papper. Eva. Så. Nu är klar. Nu ska vi vänta tills vi är glada innan man gör det. Men tänk, den här var på. Nej, då släcker vi den. Nej, för då blir det öppet. Ska vi se ett lifehack, how to survive in the vildmark. Man tar det här från en burk. Om man inte har en kniv att öppna korven med. Det gör eller en sax. Vänta. Fast nu kommer du sära på korven. Eller så här, fungerar den. Åh, det här funkar inte på riktigt. Se och lära, bara se och lära beauty and health. So here we have some grill carb. Åh, fy fan vad det luktar. Give me the chance to pick up the pieces you left me in. Why did I let you in? Overzealous, I'm over this, so I'm over us. Over and over, I let you under my skin and it's over. I promise never. Hallå, din korv, har du koll på den eller? Ja, det kanske är en dålig vana som jag har.
ligga här och kolla på Therese. Jag får köra lite cleaning. Och jag såg att de här frågade mycket också. Drack ni sprit och sen körde hon hem. Är det skönt, Becka? Är det skönt? Ja, vad var det? Ett nattkäk i Nisha. Vi har lite chips, vi har lite milk, vi har lite cola. Inte hela cola, men. Och du börjar. Det är för att du bara look i Tullinge! Jag får se i bolag. Eftersom alla coola, vet du det, med tjejens skola sover så måste vi inte bara... Alltså vi har stutor imorgon, både hennes skola och min skola. Men alla våra, alla sover och klockan är typ 12. Aj, att hela vår skola sover klockan är 10-1. Ja, så vi får dra till någon annan skola istället. Ja. Hejdå! Nu är jag på väg hem. Alltså jag var inte här, jag var sitter i Beckas bil. Och de är såhär, alltså inte i närheten av jag är. För att min bil är på att dö. Alltså varför händer det alltid mig? Alltså jag laddade den. Men nu så börjar den dö igen. Och jag har kört 122 km idag. Men jag har laddat den emellan. Så egentligen går den klar hela vägen hem. Alltså jag hoppas det. Som ni ser så lyser det rött där. Och ja, det är inte bra. Men jag tror jag klarar mig hem. Vi är inte jättelång kvar. Men ja, annars då. Tappat två lösnaglar. Inte heller så jävla kul. För när jag går med en där kommer hem. Jag som ondast. Ja, men Jakob, vad ska vi göra? Sitter i din säng och va? Och du ska bara gnälla på allt, eller jag kommer få... Men snälla, om jag får tanten mot min mun, klart jag kommer vara lack. Ja, det respekterar vi det. Då kan inte ni bara lämna mig, du får köpa glass till mig och säga. Ja, vi köper glass till dig så den på Jockes livestream och så lever du livet. Okej, nu sitter vi här och argumenterar om att de ska lämna mig men jag får tandställning. Vi kan tända lampan. Nej men fy fan. Jag ska sova. Ja. Jag somnade till min Beckas moppi som låter som en jävling. Så, hej allihopa. Nu har vi kommit hem från vår hemliga kompis som vi var med. Jag tänker inte säga något. Vi säga? Nej. Vi tar tillsammans. Jag tänker inte ta med hans namn. Okej. Här har jag min panna. Jag tänker... Jag är sjuk. Vad tycker ni om morgonen här i bakgrunden? Men kan du avsluta den? Nu ska vi avsluta vloggen. Jag hoppas ni har tittat om den. Imorgon ska jag få tandställning. Vi ses om typ så här 4 timmar. Så imorgon dagens video kommer att vara jättespännande. Så då får ni se när jag får tandställning. Hejdå!